Hallå, hallå igen! Nu är jag tillbaks. Jag tänkte att jag passar på att spela lite medans filmklippen håller på och kommer i ordning. Ska vi se, vart var man världskarta? Spara alternativ. Ja, bli anställd av en som inget besvär alltid. Så, vi skulle köra. Skulle så servera. Hade vi lite att välja på det, men eftersom de mitt förra klipp höll på att fixas i ordning, så tänkte jag då kör jag själv. Så får ni kanske ta och välja mellan välja något annat. Och det är bilda full gas som vanligt. Latmans-Erik in action. Oj, vad händer nu då? Det klingar till. Jag fick ett mail. Jag fick ett mail. Ska vi börja kolla vad det är för mail? E-post. Det är behov av pengar. Ja, men jag har inte lust att låna pengar. Inte än i alla fall. Så, då kör vi. Vart har vi skulle... flytta på sig, för nu ser jag fram. Om du inte har hört talas om styrst först, så får du höra talas om det. Ja, krid och kalla från lite böter. Jag tänkte jämna lite stanna. Lite lyse måste vi ha. Det kan ju bli mörkt. Vad är klockan 13:02? Söndagsseglare som inte har kört nu då. Gaspedalen är inte den som sätter i mitten om ni förstår det. Störst först. Flytta på er. Hallå? Kolla! Åker med mellan. Såja! Det är inte någon idé att försöka bromsa ens. Vi måste spara på tid, dyrbar tid. Här ser vi nu en droppe som inte faller. Ja, den får bli lite böter där och... Chans, kolla med när man kör mot ett hus. Fast ni som känner till de här spelen. I början när det hette... 18 Wheels of Steel. Blev man inte stoppad utav en polisbil eller någonting va? Det var fel med det. Och så har jag fått en mail igen. Så vi kollar vad det är för mail. Så vi ser, där hade vi så. Vad står det här nu då? Förare med egna utrustning söker styretag. Ja, men det är väl bra. Vi söker skickliga förare med egen lastbil för att stort antal leveranser. Vi erbjuder konkurrenskraftiga priser upp till 5800 för ett jobb. Om du har eget fordon och... Ja, men det var väl kul. Man får alltid lugna sig lite för jag måste tjäna lite pengar så att jag ska köpa lastbil först. Det hade varit lite skoj, man kunde även gå ut och
gå runt lastbilen och lite sånt också. Undrar om jag klarar mig denna resan utan att krocka med någon. Jag ska försöka att inte släppa gasen en enda. Det gick fint. Och det gick det fint. Nu vågar jag inte. Jo, det gör jag. Jag ser. Jag trodde jag skulle få hjärtinfarkt en liten stund där. Kanske får bromsa lite. Jag vet inte. Får se. Det går bra. Det går bra. Allt kan man. Inga problem. Jag kan ta den också. Schumacher som inte har en chans jämfört med mig. Å andra sidan så ligger han fortfarande nedsödd i korv, eller? Vad händer nu då i denna kejpan? Ingenting. Oj! Jag skulle ju inte krocka så. Och där fick vi möte för en gångs skull. Hur långt har jag kvar? 16.25 ska vi vara framme, 24. Ett par timmar kvar då. Jag har ett arbete. Hindra mig så här. Törs man köra om henne? Det kommer en fåne där. Det fick ju bromsa lite, men det var inte mer. Men den går tom tillbaka. Läxland genomgår det här. Ha! Jösses vad det sänger! Åt alla andra kanter! Det var en stabil stolpe. Denna himla tur inte på riktigt i alla fall. Det var något som blickade. Det var en telefon som blickade. Ja, det...
kika på sen. Jag ska köra klart först. Det var lite med tanken, men jag tror det är så pass. I tanken så klarar jag det. Oj. Aj. Och trött är jag inte, så jag behöver inte sova heller. Körsbil där framme. Lite roligare att åka på de här små vägarna tycker jag, än åka på motorvägar hela tiden. Men det ser ut som att åka på motorväg nu. Och mängder med bilar framme. Oj. Jag ska förlåt. Och hur hade du tänkt dig det hela? Ska det stå så eller? Ja, men nu kan ni väl köra åt något håll. Kanske inte var bra att krocka med honom där. Det verkar som att han inte kommer fram här. Däck fram. Så. Allt går om man bara vill. Hur mycket vi kan betala ett böter, det missade jag att se. Skicka räkningen till chefen. Det är fan betalning. Autobahn, full fart. Och nu är vi snart i Praha. Det borde vara Prag på ren svenska. Och det kommer nu i 400 veckor. Det var väl jävla onödigt att köra mig när den fick bromsa ner. Det och så får vi betala böter. Oj. Vad hände nu? Ett nu jag. Det kan inte vara så mycket på lasten som har gått sönder så. Så ska vi in här. Oj. Nu får någon annan backa in till. Bra kört! Så det var väl denna resan det. Så
Jaha, fick jag vara så duktig också? Vad ska vi ta här nu då? Ole, dole, doff, kinke, lane, koff. Koff, lane, vinke, bane, ole, dole, doff. Om vi tar en sån, nej, vi tar långdistans kanske. Det blir ju bra. Får man köra längre sträckor. Eco-driving, det passar inte mig. Dyrbar last, uthållig last. Precis i tidleverans, men vi tar den. Tillämpar. Okej, men får vi se vad som händer nästa gång jag är ute och kör. Så vi hörs. Ha det gott. Adjö, adjö.